Perfekt. Varmt välkomna hit allihopa. Maria Rosell heter jag och arbetar som projektledare på Dataföreningen Kompetens. Som ni vet, många av er här känner ju kanske till oss på Dataföreningen och hur vi jobbar och med våra samarbetspartners kring olika utbildningar. Och den här morgonen är ju ni här för att lyssna på Peter och Maria som kommer ifrån vårt samarbetsföretag Berättar. Och det är där med dem som vi gör Prosci Change Management-kursen som jag förmodar att ni alla är djupt intresserade av. Det är därför ni är här. Ni är varmt välkomna. Som ni ser så har vi myggor på oss och vi har även en kamera längst bak i rummet. Och det är för att vi livesänder. Så att alla ni som tittar live, ni är också varmt välkomna. Ni som sitter här i rummet, ni behöver inte vara oroliga för att ni blir filmade eller så, utan det är ni kommer inte med på bild. Kan vara lugna när det gäller det. Lite så praktiska saker. Ni kommer lyssna till Peter och Maria här fram till cirka 10, inte efter 10. De kommer visa lite bilder och sådana saker. De kommer ni få tillgång till om ni svarar på utvärderingen som kommer digitalt. Så att ni behöver inte sitta och anteckna hysteriskt, men så att ni vet att ni får tillgång till de här bilderna. Både Peter och Maria, de finns tillgängliga här efteråt också om ni vill ställa lite frågor efter 10 om det är någonting sånt som är några snabba, lite mer detaljerade grejer ni vill prata om. Men jag kommer också finnas tillgänglig här om det är så att ni vill prata kurser eller andra saker så med mig som gäller den här Prosci-kursen eller andra kurser i vårt utbud. Men varmt välkomna hit allihopa. Då lämnar jag över ordet till Peter och Maria. Tack. Thank you. My name is Peter Harbo-Claus, and I'll do it in English. You're welcome to put up questions in Swedish. I'm from Denmark, but my experience tells me that if I speak Danish, it would not be all of you that understand all this stuff. Maria will do all the talking in Swedish, and I hope you will cope with me that English is okay for you. I'm a partner in Proactor that I started up 8 years ago. I've been exposed to changes for 44 years. I've been working professionally with change management since 98. My primary focus since 94 have been on project management and program management, but since 98 we always had a dedicated budget and dedicated resources for change management. So that's the primary background for me standing here today. Since 2007, I've been driving the Prosci training in Denmark and later on in Sweden as public courses and company-specific courses throughout Europe, and we'll get back to that. Yeah? Okej. Maria Widström heter jag. Jobbar med Peter på Berättar. Den här utbildningen går ju på engelska. Vi brukar ha kursdeltagare som kommer från lite olika ställen, så det är på engelska. Men idag känns det lite svårt att prata engelska faktiskt, när ni alla är svenskar. Så det får bli lite blandat språk här. Min bakgrund, jag är verksamhetsutvecklare. Jag jobbar som konsult när jag inte är lärare. Jag är ute på olika verksamheter. Har jobbat väldigt mycket med strukturarbeten, alltså processorientering, verksamhetsarkitektur och sådana här frågor under många år. Och det var väl egentligen ungefär 7 år sedan då jag på allvar slog in på det här med change management och förändringsledning, att hantera den mänskliga sidan av en förändring. Min erfarenhet är att vi kan hitta fantastiskt duktiga och bra lösningar, strukturella lösningar. Men vi har lite svårt att implementera det här på riktigt. Ni vet, få personer ändrar beteende. Och det väckte mitt intresse för change management. Så att jag utbildar i den här utbildningen och framförallt då Sigtuna i Sverige. Så ser det ut. Ja, jag är så här bara jättenyfiken på faktiskt vilka ni är. Bara så här kort, har vi några projektledare här? Det är några stycken. Ja. Är det någon som kommer från, som skulle säga att jag kommer från IT-sidan? Ja. Är det någon som kommer från HR-sidan? Det var det inte. Är det någon som jobbar affär och mer produkt, marknad? Nej. Ja, just det. Processägare. Har vi andra processägare? Processledare? Jobbar med processer? Nej, okej.
Bra. Det är lite spännande med det här ämnet för att det blir ju ett kluster utav väldigt mycket. Vi pratar ju om alla typer utav förändringar. Så det brukar också vara en mix utav discipliner som samlas för att jobba med det här change management. Jag ska prata lite mer om det alldeles strax. Så här tänkte vi nu för morgonen. En liten introduktion kring Prosci. Vad är det för några egentligen? Det är ju avsändarna utav den här certifieringen. Och sen lite genomgång utav deras forskning och deras resultat kring det, väldigt kort. Vi ska prata om varför change management. Man får ju alltid frågan både vad är det för någonting och varför ska vi ha det? Jag vet inte om det är någonting som ni möter på. Det är någonting som jag får besvara väldigt ofta och driva sådana diskussioner. Jag tänkte ge lite underlag i det. Och sen så ska ni få testa lite själva. Vi kör lite övning och vi ska också titta på en Prosci-triangel som ger en lite bättre bild av hur change management passar in i det större perspektivet. Vad ska man placera in det här någonstans? Och vad händer när vi inte använder change management? Okej, och en kort introduktion utav själva utbildningen som jag har lite mer på fötterna där. Och jättekul, Katarina Bergfors som har gått utbildningen är här, kan ge lite mer så här på riktigt. Hur var det då? Hur är utbildningen upplagd? Så, låter det okej? Bra, då kör vi. Så vi börjar så här tycker jag. Det här med vad är change management? Har ni fått frågan någon gång? Vad är change management? Nej. Det här med change management har jag ju insett att helt plötsligt jobbar ju alla med change management. Det är lite så här varning för ett nytt sånt här begrepp som kommer. Som man ju ska hålla på med, change management. Och då är det på sin plats faktiskt att definiera vad är det här för något. Här har vi en definition på 2 olika nivåer. Det finns på projektnivå och på organisatorisk nivå. Och på projektnivå så står det här: change management is the application of a structured process and set of tools for leading the people's side of change to achieve a desired outcome. Okej, så vi arbetar med den mänskliga förändringsprocessen. Om vi till exempel tar en processutveckling som ni säkert alla känner till. Det innebär ju faktiskt att när vi har beskrivit de här processerna i dagläge, i morgonläge, nästa steg det är ju att få människor att göra på det här i morgonläget, eller hur? Och det är ju en process för en person att sluta göra vissa saker och börja göra andra saker. Och den här processen, det här behöver man ju lite stöd. Det är change management. Det är också viktigt att komma ihåg att det inte bara är den mänskliga sidan utan det är just det här att det faktiskt är en strukturerad process vi följer. Vi vet precis vad vi börjar göra för att hjälpa personer igenom till en implementering. Vi vet vad vi gör mitt under själva den här oroliga perioden och vi vet hur vi behåller förändringen så den är kvar. Och vi har ett antal verktyg och metoder som vi använder i det här. Och så beskriver vi change management. Man kan tänka på en organisatorisk nivå också. Generellt, vem är förändringsledare i en organisation? Ja, det är ju mycket en ledarskapsfråga. Det är ju chefer som leder genom sina medarbetare, genom förändringen. Så att det handlar ju om att öka förmågan hos chefer att agera som förändringsledare. Det är mer på en generell organisatorisk nivå. Man kan också se change management som en strategisk disciplin där man använder det här med risker i att mobilisera krafter och få personer från ett idag-läge till ett morgonläge rent strategiskt. Om ni tänker, förmodligen har ni inte ett projekt som pågår i er verksamhet utan ganska många, eller hur? Och man kan jobba med projektportföljer. På samma sätt så kan man utifrån ett mänskligt perspektiv fundera över en viss grupp i organisationen. Hur många förändringar utsätts de för? De kanske utsätts för 17 olika förändringsprojekt samtidigt. Det inser vi ju ganska snabbt att det är ju ganska omöjligt, eller hur?
Så att genom att sätta ett change management-perspektiv på projektportföljen så kan vi använda det som ett strategiskt verktyg när vi prioriterar och pekar ut vilka projekt vi ska satsa på och gå vidare med och vilka förutsättningar vi har för att lyckas. Och det här kommer väldigt starkt att prata Enterprise Change Management, att titta på helheten, inte bara för en specifik förändring utan för alla förändringar som pågår i vår verksamhet. Hur kan vi strategiskt använda change management? Är ni med på de här distinktionerna? Vi kommer att hålla oss till den här, till projektnivån, det vill säga en specifik förändring där vi vill hjälpa personer genom processen. Och det är också utbildningen håller sig till just den här en specifik förändring. Så, lite snabbt om Prosci. Prosci är avsändare av den här utbildningen. Det är ett amerikanskt forskningsbolag. Vad de gör, det är att de tar fram best practice-forskning. Alltså de är intresserade av att ställa frågor till väldigt många företag och sen ta reda på när lyckas man i en förändring? Vad är framgångsfaktorerna? Varför har man inte lyckats? Vad har man gjort åt det? Och så vidare. Många frågor kring det här och utifrån det de lär sig av att ställa de här frågorna brett så tar de då fram modeller, olika verktyg, alltså praktiska hjälpmedel för hur ska vi förhålla oss till det här så att processen flyter på, den här mänskliga processen till att agera på ett nytt sätt. Prosci jobbar med att överföra kompetens. De har utbildningar, de har mycket konferenser och den typen av verksamhet. De är inte ute som konsulter utan de har fokus på att forska i området och ta fram kunskap och förmedla den. Lite siffror kring Prosci. De har gjort 8, det står longitudinal studies, det är alltså upprepade studier över en lång tidsperiod där de har vänt sig till ett stort antal verksamheter världen över som befinner sig i förändringar just och studerat dem närmare. Man har forskat 16 år. Utav Fortune 100 företagen så är det 80% som tillämpar metodik, modeller som kommer härifrån. Det är en väldigt etablerade modeller där. 3400 företag som ingått i de här studierna. Det finns 20 000 plus certifierade utövare, förändringsledare som har gått den här utbildningen. Och över 70 000 har de som medlemmar. Det kan man alltså vara oavsett. Man går helt enkelt in och blir medlem. Så deras värdeerbjudande då, för att sammanfatta lite grann. Det är baserat på forskning. Det är oerhört viktigt att alla modeller och allting, det är inte någon som har knopat ihop det här utan det ska bygga på empiri och det ska bygga på verklighet. De har ett holistiskt tillvägagångssätt vilket innebär att man kan tillämpa modellerna i stora sammanhang. Men man ska också komma ihåg att man utgår ifrån individer. All förändring börjar hos individer. Även om vi pratar hela organisationer som ska ta sig från ett beteende till ett annat så handlar det om att det består av många individer som ska ta sig igenom den här processen. Så de har skalbara modeller som går ner på individ. Så kan man säga. Det ska vara lätt att använda det här. Tanken är inte att man ska gå utbildning på utbildning innan man kan göra någonting. Utan man ska komma igång väldigt snabbt. Det ska vara låg tröskel. Det finns mycket mallar och verktyg och grejer så att man lätt kan komma igång. Ja, några funderingar? Är det någon som har hört talas om Prosci tidigare? Nej. Är det någon som har hört talas om Adkar? Adkar har ni hört? Det kommer från Prosci. Så det är en sån här modell som är väldigt viktig inom det här. Men det är intressant. Adkar brukar vara starkare än Prosci.
Jag vet inte att det kommer därifrån. Okej. Så, vi tänkte att vi kör bara några slides på den här forskningen och studien. Vad är det för någonting? Vad har man kommit fram till? På väldigt hög nivå. Så, lite bakgrund kring den här studien då. Man började ju 98 och hade 102 deltagare. Och nu kom man ut med den sista och hade 822 deltagare som var med i den här. Så att studien växer och ökar i omfång. Och var görs den någonstans? Ja, världen över. Europa står för 14% av deltagandet. USA, där det hela började, 34%. Så att de andra tårtbitarna i andra världsdelar ökar ständigt. Och det här är lite intressant att komma ihåg också, eftersom man kan få frågan det här med kulturellt. Nu kommer en amerikansk modell. Funkar det här hos oss? Vi är ju ändå väldigt annorlunda kulturellt. Och därav blir det viktigt att komma ihåg att man täcker in stora delar, många olika kulturer. Typer av förändringar som man har hanterat i de här studierna. Ja, det är alla möjliga, som jag sa tidigare. Det är processförändringar och det är systemförändringar, förändring i arbetsroll, organisationsstruktur eller annat. Så egentligen vilken förändring som helst. Så det är inte beroende utav det då. Tittar vi på hur stora förändringarna är så varierar det också. Ni ser här över tid de olika staplarna. Men det kan vara en förändring som omfattar en arbetsgrupp till att vara förändringar som omfattar hela verksamheten. Så storleken varierar väldigt. Också hur många som påverkas utav förändringen. Det kan vara mindre än 50 personer som påverkas upp till mer än 5000. Så återigen, det ska vara skalbart. Det ska fungera att använda metoder på alla typer av förändringar. Så. Och vad har man kommit fram till? Ja, man har kommit fram till väldigt mycket. Nu fick jag inte med mig den här studien. Den är omfattande. Det här är en graf som använder mycket när jag är ute och jobbar. För att det här är lite intressant. Den här visar på att det finns en korrelation mellan att göra sin change management på ett bra sätt, det vill säga göra det på ett excellent sätt, och att uppnå sina mål, ta hem effekterna utav förändringen. Det är vad den här bilden visar. Den visar att om vi har en excellent change management setup och vi gör det på ett bra sätt, 96% utav de som har svarat har också plockat hem sina effekter som de förväntade sig. Det låter väl ganska bra. Kan man tänka så här, ja men det är klart alla säger att man är excellent, det skulle jag också göra. Men så lätt är det minsann inte. För det är ett frågebatteri som ligger bakom här som placerar in den i en gruppering. Så ser det ut. Och den här kurvan har sett ut så här över åren. Mer eller mindre. Den är väldigt tydlig. Det finns en koppling mellan att satsa på att leda människor genom förändring och att ta hem effekten. Tror ni på det? Ja. Tänk om man skulle bara ta sig från otroligt dåligt, inget alls, till lite grann. Det ökar ju sannolikheten ganska markant, eller hur? Titta också lite på i studien de största framgångsfaktorerna. Och på plats nummer 1 i många studier så är det ett aktivt och synligt sponsorskap. Har ni varit med om att man gör sådana här när man startar igång ett projekt så börjar man prata kritiska framgångsfaktorer och så säger man lite så här, ledningen ska vara med. Eller hur? Det är en sån här, den kom på topp. Vi känner ju till det här. Jätteviktigt. Men sen är frågan, hur säkerställer vi
att de är där, att de är synliga och aktiva. Ja, då kanske vi behöver lite mer strukturerat tillvägagångssätt. Där kommer Change Management in och adresserar den här frågan. Den kommer också på andra plats där. Ett strukturerat tillvägagångssätt för hur vi hanterar den här mänskliga biten som nummer 2. Och att vi faktiskt har resurser för att hantera det här. Det vill säga alla resurser i projekt går inte till att plocka fram lösning och den nya organisationsstrukturen, den nya processen, det nya systemet. Utan vi sätter resurser på att mobilisera folk till ett imorgonläge. Det vill säga implementera det som var tänkt på riktigt. Ja, så. Det här med sponsor då, som ska vara synlig och aktiv och allt det här. Vad ska en sponsor göra? Ja, det studien tar fasta på att det handlar ju inte om att peka ut en person som är ansvarig som sen fattar beslut i ett projekt och på något vis lite tick the box. Utan vi brukar prata om att en sponsor ska vara aktiv och synlig. Det är ett uppdrag. En sponsor ska vara duktig på att bygga koalitioner. För det är ju så att ofta så jobbar vi med våra ansvar som chefer har. Och det här tvärfunktionella får lite stryka på foten. Men en duktig sponsor jobbar just på tvärsen också. Det är viktigt att bygga de nätverken i organisationen. En sponsor ska kommunicera direkt med sina anställda. Oerhört viktigt att vi har kompetenta sponsorer i ett förändringsläge. Det är inte vi som jobbar med change management och förmodligen inte projektledaren som ska liksom driva företaget genom en förändring. Utan det är ju cheferna som ska göra det. Håller ni med om det? Har ni erfarenhet av att projekt tar på sig väldigt mycket av den här rollen idag? Ja. Då kan vi säga att men det tar linjen hand om sen. Och så står linjen där och tänker, vad har de gjort så länge? Jag har inte varit involverad. Det är ju såna här klassiker, eller hur? Och där handlar ju om att hitta den här bryggan. Att ha en disciplin, ett change management som är ute och bereder organisationen. Hjälper de här sponsorerna att agera som duktiga sponsorer. Det vill säga chefer som har underanställda som påverkas av förändringen. Titta också på det här med motstånd i studien. Vi vet ju att motstånd, det är någonting som kommer alltid när vi ska förändra någonting. Och vi säger att motstånd är något som vi inte ska överraskas utav, utan vi ska ju planera för det här. Vi vet ju att det kommer. Det är en väldigt normal reaktion. Men vad beror det här motståndet på? Det har vi tittat på, eller studien tittar på. Och det som är intressant att konstatera här är att första anledningen till motstånd, det är faktiskt att man inte förstår varför förändringen sker. Man skulle kunna tro att det är för att man inte vill eller för att själva förändringen inte gynnar mig som person. Men på första plats kommer faktiskt att man helt enkelt inte förstår varför. Man har inte blivit presenterad de bakomliggande orsakerna, utan mer sådär, ni vet, deploy, varsågod, gör. Nu har det fattats beslut, nu ska vi liksom bara göra det här. Ja, men varför då? Så. På andra plats, det påverkar mitt arbete på ett sätt som inte jag skriver under på. På tredje plats är det intressant att tidigare förändringsoförmåga kommer folk ihåg. Sånt där man inte har lyckats med tidigare. Man kanske inte har en tilltro till att man ska lyckas den här gången heller. Det är också en anledning till motstånd. Och vad vi vill titta på då i den här utbildningen, det är ju vad kan vi ha för sätt för att minimera motståndet. Vi vet att det alltid kommer bli motstånd och det ska vi planera för. Men hur kan vi minimera motståndet så att vi faktiskt kan driva igenom processen så smidigt som det bara går?
kommunikation är viktigt. Det är ett av verktygen som vi undervisar kring. Och när man tittar på kommunikation i de här studierna så säger studien att den mest effektiva kommunikationen, det är ju face to face. Det är ju dialogen. Det är det här när det studsar fram och tillbaka och man kan få bekräftan att det jag sa nu, det uppfattade du så där och så vidare. Och det måste man planera för. Vilka dialoger ska vi ha? Det här tar ju tid förstås, men det är väldigt effektivt. Hur ska vi kommunicera? Ja, eftersom vi säger att all förändring börjar ju hos en specifik individ. Vi måste adressera en specifik individ då. Det är lätt när man kör såna här riktigt stora förändringar att bli så organisatoriskt så att man tänker strukturellt och glömmer bort att det är faktiskt individer som står där. Det är ingen som har kommunicerat med dem direkt. Så vi har haft den här direkta dialogen. Oerhört viktigt. Okej. Vad ska vi göra annorlunda nästa gång vi driver en förändring? Den frågan ställs också i studien då. Och då på första plats, ja, vi ska kommunicera mer. Det är ju... Känner ni igen det? Finns det någon anledning till att medan projektet arbetar låta personer stå utanför så pass länge som ändå kommer påverkas av förändringen sen? Egentligen inte. Vi kan göra väldigt mycket mer där. Vi måste ha en kommunikationsstrategi. Vi kan ha en kommunikationsplan, men den brukar vara ganska yvig på hög nivå. Den går inte ner och tittar på vilka dialoger vi ska ha och hur ska det arbetet gå till. Vilka budskap ska vi sända? Vem ska sända dem? När ska de sändas? Och som sagt, kommunicera tidigt. Det är en lång process. De som jobbar i projektet får ju tiden att förbereda sig. Men när man kommer till implementering, då är det ganska sent när man börjar etablera implementeringsprojekt. Då är det första gången man hör om förändringen. Då tar det ju tid att implementera det hela, vilket betyder en försämrad affär. Så viktigt med change management, även om vi tittar på mänsklig aspekt, så är det starkt kopplat till affären. Vi vill lyckas med våra förändringar. Det är därför vi jobbar med det här. Så man tittar lite på det här med avsändare. Vem är det som ska skicka de här budskapen i ett förändringsarbete? Och då kan man konstatera att det som har att göra med just affärsmässiga anledningar till att förändringen sker, det vill säga förklara varför gör vi det här och så vidare. Vad händer om vi inte gör det? Vad kan vi se där ute i vår omvärld? Ja, det är ju någonting som CEO, president, någon högt upp i organisationen, exekutiv, ska vara avsändare för. När det kommer till budskap som handlar mer om personliga budskap, hur påverkar det här ditt jobb? Varför skulle du gå med i det här? Varför är det viktigt att du just är med i den här förändringen? Varför ska du committa dig till det här? Då är du ju närmsta chefen. Och det här är ju också någonting att arbeta med. Att hjälpa de här cheferna till att faktiskt bli de här duktiga budbärarna. Så att man inte står där själv och tar på sig den rollen. Ja. Så. Har ni några frågor kring det där? Låter det rimligt, tycker ni? Ja. Bra. Då ska vi göra en liten övning. Då har ni det här mystiska vita pappret. Och då skulle jag vilja att ni ritar upp så här 4 kolumner. I den första kolumnen så skulle jag vilja att ni funderar på ett förändringsprojekt i er verklighet. Det kan vara något projekt som ni ingår i just nu, någon slags förändring, eller någonting som ni har varit med om tidigare. Det väljer ni själva. Skriv projektnamn i första kolumnen. I andra purpose så skriver ni syftet. Vad vill ni uppnå med den här förändringen? Vad är det för effekter som ska komma ut utav den här förändringen? Bara några punkter. Particulars. Leverabler. Vad ska projektet leverera?
Är det ett nytt system, nya processer, är det en ny organisation? Vad är det för någonting? Och den sista kolumnen här, people. Vilka påverkas? Här kan ni identifiera olika grupper, antal personer i de här grupperna som påverkas. Är ni med? Vi ger er några minuter här, får ni jobba på. Börjar ni komma igenom? Ja. Nu skrev ni så frenetiskt så att alla jobbar uppenbarligen på projekt i varje fall. Någon förändring? Ja. Okej. Är det någon modig person som vågar berätta om sin förändring? Ja. Ja. Mm. Okej, just det. Ja. Mm. Okej. Så vi ska köpa en ny dokumentsystem. Mm. Just det är QMS, Quality Management System och sånt. Ja, det finns säkert en förkortning för det också. Ja, precis, yes. Ja. Och purpose blir då? Ja, precis. Vi hade en struktur. Alltså, struktur. Mm. Vad uppnår ni med struktur då? Ja, men det finns något ordnat sätt att man ska
vilka dokument du ska göra, olika typer av dokument. Alltså Ja. så att Ja. Vad sa du? Effektivisering. Ska ni spara pengar? mycket pengar. Så att här finns det några siffror. Ja, där kommer vi kunna Ja. ledningsgrupperna. Alltså. Just det. Ja. Så effektivisera våra sätt att jobba. Så effektivisering, och det kan vi mäta. Yes. Det är ett syfte här. Säkert kvalitet. Kvalitet. Yes. Ja, okej. Bra. Vad är det som kommer ut då? Nytt system. Nytt system, Ja. nytt sätt att jobba. Nytt sätt att jobba. Yes. Ja. Så de är två. Det är 2. Kommer det påverka organisationsstrukturen? Ja, mycket. Så ny organisation, kanske nya roller? Ja, inte ner och kanske. Alltså, Kanske? Systemägare, alla de som Ja. så det är alltså. Okej, bra. Och vilka påverkas av det här? Hela företaget. Hela företaget? Hur många? Ledningsgruppen, ja, vi är ungefär 500 personer. 500 personer? Och så kommer att påverka minst med 300 personer. Ja. Alltså alla som jobbar med dokument någon gång i företaget kommer bli påverkade. Ja. Påverkas alla lika mycket? Nej, Nej. det är det inte. Nej? Okej. Så då skulle man, om man tittar på den här sidan, så skulle man kunna hitta olika grupperingar och identifiera på vilket sätt påverkas de här grupperna, till vilken grad. Om vi ska först försöka få ledningsgruppen att köpa den här idén, alltså Ja. de som blir första personerna som kommer att gå till, alltså berätta för dem hur den här kommer påverka dem. Just det. och så hela företaget. Ja. Precis. Och då behöver ni ganska god förståelse för just den här biten. Just det, Vilka det påverkas? är Ja. de måste köpa den här, alltså, annars blir det ingenting. Nej? Ja, så den är viktigast att vi går till dem och säger så här har vi jobbat hittills, det här som man vill i framtiden. Hur mycket kraft behövs för att förändra arbetssätt för en viss gruppering? Det blir ju intressant att titta på. Ja. Okej, om man då tänker sig att förresten, när ni fyller i den här, var det lätt att fylla i alla kolumner sådär? Ja, enkelt. Sådär. Var det någon kolumn som var svårare än någon annan att fylla i? Som man fick tänka till lite på? Jag tycker den sista är Den sista? Ja, för att... inte alltid lika tydligt exakt vilka som får. Nej, just det. Man kan säga hela företagen ganska ofta. Just det. Precis. Den här är ju lätt. Projektnamn brukar vi klara av. Det här, vad som ska komma ut. Nytt system var det i ditt fall. Där är vi också ganska snabba på att definiera. För det finns ju i projektuppdraget att det här ska levereras ut. Ibland så upplever jag att den här kan vara lite svår faktiskt. Vad är syftet? Ja, syftet att vi ska ha ett nytt system. Ja, men det kan väl inte vara syftet. Vad är syftet? Och så får man fråga varför några gånger tills man kommer ner till reda siffror. Alltså vad är det vi ska uppnå? Vad är faktiskt syftet? Håller det syftet? Jätteviktigt. Otroligt viktigt att den här är tydlig när vi sen går ut och kommunicerar varför vi driver förändringen. Att syftet är glasklart. Sen precis som du säger här, sista kolumnen. Vilka påverkas? Nu är det här en stor förändring ni ska göra. Hela företaget. Det blir väldigt viktigt att bli mer intelligent kring hur mycket de här olika grupperna faktiskt påverkas. Så att man drar på rätt helt enkelt. Okej. Det här syftet blir väldigt viktigt. Det ska vi uppnå. Och var ska vi då sätta vår kraft? Ja, vanligtvis så sätter vi väldigt mycket kraft här. Därför vi tar fram ett system. Vi budgeterar för det. Vi tar fram de nya processerna. Vi tar fram liksom det som ska ut. Men vad händer om de här personerna då som faktiskt ska ändra beteende inte ändrar beteende? Finns det någon korrelation mellan det här och syftet? Väldigt mycket, eller hur? Ofta så är det nästan 100% i korrelation att vi kan köpa vilket system som helst. Men om de här inte anammar systemet och inte jobbar på det här nya sättet, inte utnyttjar funktionaliteten, inte är smarta i det nya arbetssättet, ja, då uppnår vi inte ett dugg. Business-caset spricker. Och det här business-caset är ju någonting som vi gärna jobbar med initialt. Men vad händer sen med det? När vi väl är igång med projektet. Och då menar vi här, på den här övningen som vi brukar göra, så kan vi visa att det finns en väldigt tydlig koppling mellan att hantera den mänskliga processen genom en förändring och affären.
att få hem den här nyttan. Vi måste säkerställa att vi har krafter att jobba med det här så vi får kvalitet i lösningen. Vi måste också säkerställa att vi förstår vilka som påverkas, och vi måste ha en change management-plan och angreppssätt, ett strukturerat angreppssätt, så vi faktiskt kan ändra beteende. Är ni med på det? Mm. Men just som tillbaka till det här med människor påverkas, det är också bara rädsla. Om det är för tydligt budskap att vi ska sänka våra kostnader med 6 miljoner, då kan jag vara rädd hjälp om jag var arbetslös imorgon. Precis. Om du inte är tydlig med ditt budskap om att de här arbetsuppgifterna kan vi automatisera och så vidare för att vi ska fokusera inom det här området. Det ser vi som framtiden för vårt företag. Det är dit vi ska. Så där är jätteviktigt med tydlig. Annars får du just att man sätter sig på tvären. Och det klassiska i projektet, du lägger otroligt mycket tid på att skriva ett leveransavtal och prata med din leverantör. Men sen glömmer man bort implementation och utbildning. Det är att skrapa på foten. Och så helt plötsligt sitter verksamheten linjen med ett nytt verktyg som man inte vet hur man ska hantera. Man förstår inte fördelarna med det och vitsen. Och då sitter man och jobbar som man gjorde förr i ett nytt verktyg som inte har de förutsättningarna. Nej. Så det är otroligt viktigt. Jag tror de flesta företag får vet just där i min erfarenhet. Och ett råd, det är ju faktiskt när man startar upp ett förändringsuppdrag. Jag använder den här otroligt ofta, bara för att synliggöra att nu har vi utmaningen. För att uppnå det här syftet så måste vi förstå vilka som påverkas. Och om nu syftet var att automatisera och att dra ner, vad har vi för strategisk plan för att hantera det här? Eller hur? Det är ju precis det. Så att det här är en modell att använda för att få en bättre förståelse för att det här människosidan är väldigt starkt kopplat till affärsresultat. Så det är precis vad den här säger. If people don't change how they do their job, then it doesn't matter what specific changes are implemented. Eller hur? Den kopplingen är väldigt stark. Bra. Another model we can look at is the correlation graph you saw a little bit earlier, where depending on how well we're doing our change management, the more likely it is, or less likely it is, to meet the business objectives. Maria presented it before, and when we look at what is good change management or excellent change management, it's something about having active and visible primary sponsor, have dedicated change management resources, have dedicated change management budget, use a structured approach or methodology, involve the mid-level managers, involve the top management. So it's questions like that we're answering. And if we can say, yes, we're doing that in a good way, we'll be in the excellent part of the graph. If we're saying, no, we're not doing any of that, we'll be in the poor end of the graph. And then it starts to tell us how likely is it that we'll meet our business objectives. McKinsey have made an article in the McKinsey Quarterly some years ago that show exact the same correlation between how well we're doing change management and how well we are meeting our business objectives. So it's not only from the Prosci research, but also from other organizations' research that confirm that this is important if we want to succeed with a change implementation. We looked at this one before, but we also have some correlations graphs that shows us, for example here, whether we are staying on budget or not. That is also correlated to how well we're doing our change management. Depending on the participants in your steering committee, it might be this one. You have to tell them if it's a number of finance guys or the CFO. They might be more interested in meeting the budget than meeting the business objectives, maybe. But find out which one is the best way to communicate to them. There's also one telling us how well are we staying on schedule, depending on how well we're doing our change management. And that's also normally quite interesting, to do the implementation on schedule. So again, just to tell you, this is one way. Another way, you can use the 4P and or you can use this one
to have the dialogue with your steering committee, with your executives, with the project team to talk about the importance of change management. Another way to look at it is how we can look at return on investment, not on the project investment itself, but on the investment we're doing on change management. Normally when we put up our business case, we also put up a return on investment or a payback period. Here we have a net cash flow for the project period. Normally we have some initial investment on the project team. Starts to get a little bit less maybe, and we start to implement the change and we start to get the benefits. And in some point in time we will get more and more, and we normally know it will take a little bit of time before we are completely meeting the business objectives we have put up. Reducing cost, increased revenue, being more effective in this part of the organization or whatever it is. And this is what we put up when we do the business case, and is the basis for improvement of implementing this new IT system and or processes or job roles, making a new organizational structure. But if we are not doing the change management well, we might see something like that. We might see that the benefits starts to come in much later and also much slower. Maybe we don't get all the people that we expected to change. Maybe it's not all of them that will change. Maybe they are not using the new system or the new process or the new job role in the right way. Maybe they are not efficient in the way they're working with the new process. And that's not good. If we are extremely well in the way we're doing it, we might even get over the target for our business objectives. And if we go back to this one where we have the combination of the three, where we can see this color is what we expected. If we're having the green one, no, not the green one, the pink one, we will lose. This is loss compared to what we expected to see. And then the difference between these two, all this is also lost opportunities for the organization. And then it's not good enough. We have wasted some money or some investment in our organization, and we need to have the right focus. This might also be a way to talk about why we should do the change management with the executives. We have three factors that are important in order to make a successful change. One is the speed of adoption. How early do we start the change? If we expect to get this new IT system, this QMS system up and running on the 1st of January, but we are delayed and will not start up until 1st of March or 1st of May, then we have lost some opportunities on the business objectives. Another one is ultimate utilization. If we expect 300 people in the organization to change, and it's only the 200 people in this part of the organization are changing, and these are not started to use the system or don't want to use the system, then we're also missing some of the objectives for the business case. And finally, the proficiency. Are they trained well enough? Do they understand the new system? Do they understand how to navigate in the system, use the data that they get out of the system? That's also important. We might start the change at the right time. We might have all 300 people with us, but if they're not trained well enough and make errors in the system, then we will neither see the benefits realized. So speed of adoption, how quickly do people get on board? The ultimate utilization, how many people are on board? Proficiency, how much improvement occurs when people are on board? So three different factors that are important to look at. So again, this one, a third way of having a dialogue with our primary sponsors or steering committee, project owners, on why should we focus on change management? Why do we need dedicated resources and dedicated funding for that? Because we want to make this a success. Any questions to the why change management? Do you normally see it's easy to convince your executives that we should put 2 people on this full-time people on this change project in order to make it a success? It might be difficult to do that. At the 3-day certification course, we spent quite some time on talking about all the best practice findings, the different models here. We also have a 4th model called the flight risk model.
about productivity dip. How can we use all these best practice findings in a good way for my specific change, for my specific steering committee, for my specific primary sponsor? How can I go back home with these 3 slides or 5 slides and use them to convince them that we need to have some more change management activities and we need to have some dedicated resources and budget for that? So we spent quite some time on that during the 3-day course. Good. The next one we'll look into is the PCT, the Project Change Triangle from Prosci, which is an indicator on how well are we off at, for example, at the beginning of a change project, seen from 3 different aspects. We have it over here, and in the middle we can see these are our objectives for our change project. We want to meet the project objectives, the business goals. We need to finish on time and on budget, and we need to see a realization of our return on investment. That's what we're aiming at when we have a new change project set up. But in order to succeed with that, we need to have good leadership and sponsorship. We need to have good project management, and we need to have good change management. And we need all 3 of them. And we need to have a high quality on all 3 of them. So we need good sponsorship, good project management, and good change management. When we start up a new change management or change project, it might be a good idea to make an assessment and find out how well are we on this specific change in this specific organization from the beginning. Do we have all the competences needed in order to make this a successful change? For each of these 3 corners, we have 10 questions that you can rate from on a scale from 1 to 3. 1 is inadequate, 2 is adequate, 3 is exceptional. And then you rate all 10 questions and make a score for each of them from between 10 to 30. And if you have below 20, then you have a red score on it. If you have 20 to 25, you have a yellow. And if you have above 25, you have a green. And then you know you have the right foundation for that aspect in order to make a successful change. And I think you should try to make an exercise here. If you take one and send this one around, think about a specific change. It might be the same one as you did for the 4P. There are 3 sets of questions, and for the web participants, I'll have them on the projector as well, so you can follow the 30 questions. Think about a change. Try to rate the 10 questions for each corner on a scale from 1 to 3. And then we'll look at the result afterwards. And for the web participants, here are the first 10 questions for the leadership assessment, and you can write down the score 1 to 3 for the change has an executive sponsor. If not, put it at 1. We have 1, but maybe not good enough. 2, we have the best one in the world, put a 3, and so on. Try to do that for the 10 questions on leadership, and the 2 others would follow shortly.
And for the participants, the 10 questions for the project management assessment. And then the 10 questions for the change management aspect. Har ni hunnit igenom? Ja. Sådär. Ni har läst igenom alla frågorna. Oj, vad spännande. Ursäkta. Så, okej. När ni har gått igenom de här 10 frågebatterierna ur de olika dimensionerna så kan ni addera, summera er poäng för de olika aspekterna. Och då hamnar ni på någon nivå här mellan 10 och 19 poäng. Om ni får det
utifrån en dimension, så är det ett riskmoment. Då är det någonting som ni bör vara vaksamma på och titta. Det här måste ni åtgärda. Det är för tunt inom ett visst perspektiv. 20-24 poäng, ja det kan bli en risk. Vi bör titta närmare på och gå tillbaka till frågeställningar. Vad är det som gör att vi blir gula helt enkelt? Att vi löper en risk. Och ligger ni mellan 25 och 30 så är det grönt ljus. Okej? Så då får ni en poäng utifrån de här olika aspekterna. Det som är intressant med den här modellen, det är ju inte att konstatera att oj, nu vart det väldigt dåligt här på projektsidan, eller oj vad svaga vi är på ledarskap. Utan det som blir intressant med den här modellen, det är ju att det är ju ett underlag för att föra dialogen och förbättra framåt. Det vill säga, du utgår ifrån en triangel här. Och när du analyserar den så kan du driva dialogen framåt. Så här, hur säkerställer vi nu att vi stärker upp ledarskapet om nu det var för svagt? Eller hur ska vi stärka upp projektet? Eller hur ska vi stärka upp change management? Vad är det för delar vi faktiskt saknar? Och när säkerställer vi att de är på plats? Han ni summera era olika poäng? Nej. Är det någon som har hunnit med det? Du har gjort det. Vad fick du för poäng? Högt på leadership och project management, men väldigt lågt på change management. Ja, okej. Nej. Någon annan? Någon annan som har hunnit? Detsamma, jag fick 23, 17, 13. 23, 17, 13. Ja, det haltar lite där. Okej. Någon mer? Någon som har hunnit? Ja. Jag tycker att andra hållet att projektet med project management är lågt. Ledarskapet är tydligt och change management är väl inte mindre än sämst i project management. Sämst i project management, okej. När vi gör de här mätningarna där ute så är det ju ganska vanligt att det haltar åt något håll. Det vanligaste är nog just att det haltar här mot change, men det finns ju verksamheter som inte har den projektmognaden generellt förstås, och då måste man ju säkerställa projektdelen. Sen kan man ju också se det här ibland att ledarskapet dippar och att det är där man behöver jobba. Men det intressanta blir ju då att titta hur ser den här triangeln ut för er förändring som ni ska driva. Och vad behöver ni jobba vidare med? Här ser vi ju ett exempel på starkt ledarskap och stark projektledning, men en svag change management-sida. Det gör ju att vi riskerar att inte förstå. Om vi går tillbaka till den här 4P-övningen, ni vet den här people side. Det finns inga som analyserar vad hela företaget betyder. Det är ingen som kan definiera vilka grupper som påverkas och till vilken grad. Det är ingen som driver den dialogen framåt. Det är ingen som bereder cheferna med den intelligensen i verksamheten. Det är vad det här säger. Och vad händer då? Ja, som Peter visade, mitten av den här triangeln är ju det absolut viktigaste. Det var ju där vi hade affärsmålen. Att gå igenom den här förändringen i tid, på budget, ROI, return on investment. Det är det vi vill åstadkomma. Och om det här glappar, ja, då når vi inte de här personerna. Då riskerar vi att vi inte uppnår vårt syfte. Eller hur? Så jag frågar dig, är det här någonting som är lämpligt att göra i en arbetsgrupp där alla de här personerna finns som deltagare? Att man gör sina grupper för att förankra och förstå? Absolut. Ja, för graderingen var ju ganska trubbig på ett sätt, tycker jag. Ja. Ganska svårt mellan 1 och 2 är det väldigt grannlaga. Ja. Och att det tillför någonting då, att man tycker att man kommer faktiskt framåt. För att förstå vad är det någonstans. Det är jättebra. Absolut. Absolut. Och det är lite det jag menar, att visa resultatet. Det är ju bra, men det viktiga det är att gå tillbaka till frågeställningarna. Gemensamt och säga, men titta här. Det är ju de här delarna som vi är svaga på och så vidare. Så det är jättebra. Involvera så mycket det bara går.
Jag skulle kunna säga att med en styrgrupp, om det finns en styrgrupp etablerad för ett projekt, gör den här övningen och titta, vad står projektet nu då? Har vi verkligen riggat så att vi kan nå effekterna här som vi pratar om, som var så viktiga i mitten? Okej, vad händer här då? Vi har en svag projektledning. Vad innebär det då? Vad får det för konsekvenser? Skulle ni säga? Ja, vad blir det för lösning? Eller hur? Vi måste ju ha kvalitet i själva lösningen. Vi måste ju faktiskt ha ett bra system som är ändamålsenligt. Eller en organisationsstruktur som vår omvärld på något vis kräver att vi ska ha. Eller hur? Ja, visst. Den här då? Vi har ett svagt ledarskap, men vi har riggat för de här. Det blir inget. Det är otydligt. Otydligt för medarbetarna. Ja. Det händer en massa saker. Ja. Man förstår inte riktigt Nej. om inte ledarna går i fronten och berättar det. De visar inte vägen. Har ni upplevt det här någon gång? Ja. Det stämmer. Det är så här, alltså, Ja. de två tidigare, att ledningen, alltså, de är alltid sådana här centerfoot, alltså, de är inte ändra. Nej. Det är mycket mer så. Ja, okej. Tycker jag i alla fall. Jag jobbar mycket med IT-ledning, så att Ja. det är mycket så här. Förlåt. Det här hade Ja, jag tycker som projektledare så är man ju oftast där nere i nedre triangeln, men Ja. ledarskapet, de har så mycket på sitt bord så de hinner inte. Nej. Och har en egen agenda. Just det. Det här är inte så viktigt för mig, men för den är det viktigt, men inte för mig. Och då Ja. jag jobbar runt, men kommer inte igenom. Nej. Katarina? Det sker en massa förändringar, men Ja. inte de önskade. Ja. Just Det det. händer ju också att organisationen tar förändringarna i sin egen hand. Ja, absolut. Det är svårt att ha överblicken när man är här som chef och ledare, för det är så mycket som pågår, så man är ju inte den här duktiga sponsorn som man borde vara i den specifika förändringen, för att det är så mycket brus. Det är svårt att ta den där rollen, det här med aktivt och synligt ledarskap och bygga koalitioner, det här vi pratar om att en sponsor ska göra. Absolut. Vanligt också att helt enkelt abdikera från ledarskapsrollen och säga att nej, men det där löser projektet. Då skickar vi fram projektledaren och förklarar alla nyttor och varför det här ska göras. Och då blir det ju lite skevt, eller hur? Så vad den här modellen säger, det är helt enkelt att vi måste säkerställa alla tre perspektiv. Att jobba med change management är ingen garanti för att man lyckas driva igenom förändring. Man måste också ha en stark projektledning för att säkerställa kvalitet i lösningen. Vi måste ha ett starkt ledarskap. Så. Ja, och om ni inte hann igenom här och nu så kan ni ju bara fylla i era resultat på sista sidan där, så finns det lite sån sammanställning man kan göra hemma vid. Bra, några ord om själva utbildningen. Yeah. We have a number of different Prosci concepts that we can train in. We can also train the executive sponsors in the organization, the mid-level managers or the employees. But the most used product from Prosci is the 3 days change management certification course, and that's also what we're primarily focusing on today. We are running these courses as public courses, both in Sweden, Sigtuna, and also in Denmark, where everyone can sign up from all over the world. And then we do also the 3 days change management certification program as a company-specific course. So if we have 8 or 10 or 15 people from the same organization, then we go to the organization and do the training there. And it's kind of 50-50 between the public courses and then the company-specific courses. I'll primarily focus on the public course part of it, because that's what we're talking about today, and probably also the most interesting part for you. It's a 3-day course where we start up early the first day, maybe meeting up the evening before, and then for 3 days with a very intensive work
around change management, around the methodology, and applying the everything you learn, especially on the first 2 days, to a change case that you have from your own organization. So it's very much related to the work you're doing back home in your organization, and that's what we're focusing on here. Focusing on the human side of change, not the technical side. That's the project management part of it. The program looks like that. We start up 8 o'clock on the first day, continue until 6 o'clock in the afternoon. Get some introduction on what is change management, the basic around that. How can we use PCT to get an overview about where are we today, the exercise we just had. And then we go into the why change management, what we looked at before, the correlation graph, the return on investment, the 4 Ps, the flight risk model, to get some tools that we can use in order to convince our organization about why we should do change management. And then we start working with the best practice report, all the findings we have in that, to find out how can we use that, how can we also use that for convincing our top management, but also how can we as change managers learn from this. We're also looking into the ADCAR model about awareness. Why do we need this change? Desire. We need the people to have desire for supporting the change, the knowledge we need to have in order to do this, and the ability we need to have in place in order to make this change, and finally the reinforcement part. After lunch, we have normally an outdoor exercise, it's a treasure hunt, where we look into 7 different principles of change management that are good to have in the back of your head when you work with change management. And then we start actually working with the methodology and actually working on your project case or change case that you have brought to the course. Looking at the change characteristics assessment, an assessment that tells us something about the complexity of the change, more or less independent on whether it's implemented in your organization or another organization, but the complexity of the change. And then we look at the organizational attributes assessment to understand how ready is the different parts of the organization that are impacted by this change. And that adds up to a risk matrix that tells us a little bit about, from a change management point of view, do we have a low, medium, or high risk change project. Then we have a social activity after the first day and a dinner. On the second day, we're starting up with a change management strategy, where we look at how should the change management team be placed, where should we have our primary sponsor. Can we already now see some anticipated points of resistance, and can we put up some special tactics to mitigate that? Then we go to the change management team. When we know it's this person or this group of people, do we have the right competences? What do we need to this team to make sure that we have the competences needed in order to make this a success, the change management team? Then we go into a really strong tool called the sponsorship assessment diagram, where we look at all the sponsors. And when we talk about the sponsors, if we have the primary sponsor up here, and then we have all the impacted groups, and start with their direct managers, and then the hierarchy all the way up to the primary sponsor. All these managers, from the direct managers up to our primary sponsor, that's what we call the sponsors. And for each of them, we make 2 assessments. One is, are they supporting the change or not? And we make a sponsor assessment, whether do they, to find out, do they have the right competences to drive their employees through a change. And based on that, we start to get a landscape where we can see, oops, here we have some people not supporting and not having the right competences to drive the people through the change. Here we have some that are supporting and have the right competence. And that way we start to get a bit of a picture of where do we have the pain points, and where do we, with our primary sponsor or ourselves as the change management team, have to go out and work with that. How do we need to prepare these sponsors? After lunch, working a little bit with the ADCAR, and then going into the communication plans, the learnings from the best practice, how can we use them now to put up a really good communication plan, making sure we have the right messages, making sure we have the right senders of the messages, and so on. After that, we have a sponsor roadmap. That's a very
detailed plan for our primary sponsor to make sure that they are active and visible, to make sure they are building up the coalitions, and making sure they are communicating directly the 3 roles. A dedicated roadmap or action plan so they know exactly how to make this a success. At around 6 o'clock, 5:30, 6 o'clock in the afternoon, we'll have 3 or 4 projects to present what they have been working with from the afternoon on the first day and up until 5:30 on the second day. A presentation that can be used when you get back in your organization to present to your steering committee. 3 or 4 presentations where the people presenting have the opportunity to get some input on what is really good, what could be changed, what could you do a little bit differently. After that, we have a dinner, and then we have a special event in the evening. On the final day, we're starting out with a coaching plan, and when we talk about coaching plan, it's about how can we activate, train, and support the mid-level managers in the organization. A really good exercise that also is something that we can just take with us home and use on our project. Looking into resistance, what does that look like? What type of resistance do we have? What are the root causes? And what steps do we have in order to mitigate the resistance? Talking a little bit about training plan, because normally we're quite good at that, so we're not spending too much time on that, and how we take all these plans into a master plan. After lunch, we have a reinforcing change section. So what do we need to do in order to reinforce the change that we now have applied to our organization? And then we have a final exam and graduation. So that's the program. We finish at 3 o'clock on the last day. Can you explain the final exam? Normally we do not tell about what the exam is about, but what we normally say is... That you need. Yeah. Normally what we say is that if you're attending both mentally and physically throughout the 3 days, you should not be concerned. So nothing about sitting reading at night or during the night or something like that. If you're attending, doing your work, being part of what we're doing over the 3 days, the final exam is not an issue. Good? What form does it take? Because you get a lot of, I do ITIL. Yeah. We normally do not... That's just, you have to fill in. Yeah. You'll find out if you attend the course, yeah. It depends on how good you are during the course and stuff like that. But you should not worry if you're there and actively participate throughout the 3 days, yes. Course materials, you get a toolkit with all the tools. You get access to the change management pile, which is an online version of the methodology and the toolkit. You get the best practice benchmarking report. You get 3 books, Employee Survival Guide to Change Management, and ADCA book. And then you get the slides and handouts from the 3 days. And here we have a number of feedbacks from some people attending either public courses or company-specific courses from different parts of the world. Normally the participants is a mixture. When we run the courses in Sweden, it might be 50, 60, 70% Swedish people, 10, 20, 30% Danish people, 10 to 30% people from other parts of Europe. But it depends from time to time, the participants. So just a few statements from some of the former participants. But as you mentioned, exactly. I think next time we have one in May now. It's full, but we have participants from Russia and I think 2 from Switzerland. So it's great. We talk about cultural changes and it's a good mixture. Katarina, du har ju gått utbildning. Kan inte du berätta lite kort? Jag har ju gått utbildningen. Katarina var först, heter jag. Och jag hade förmånen att få gå den här utbildningen i september förra året. 3 dagars internatkurs då. Jag kan berätta lite kort också om min bakgrund. Jag har ju jobbat huvudsakligen inom IT-branschen väldigt många år.
Och jag har jobbat både med utveckling och införande av nya IT-system, förändrade processer, utveckling av processer och förändring av organisation. Och då har det ju varit huvudsakligen i roller som projektledare, verksamhetsutvecklare, processutvecklare, den typen av uppdrag. Så man kan ju konstatera att det här med att genomföra förändringar, det har man ju jobbat med under väldigt många år i en eller annan form. Dock kanske inte i den tydliga rollen då som förändringsledare. Och framförallt inte kanske med en tydlig och strukturerad metod, utan mera baserat på erfarenhet och känsla av vad som fungerar och inte fungerar. Så det är väl framförallt, tycker jag då, det som den här kursen har givit mig. Det är ju den här verktygslådan. En strukturerad process och metod som man i och för sig kan plocka från A till Ö, men troligtvis inte, utan man plockar delar ifrån den här verktygslådan. Det finns ju väldigt mycket mallar som den här till exempel, som ni visade. Den som gick igenom. Det finns en uppsättning av olika mallar som man kan använda rakt igenom i den här verktygslådan. Så det är ju en jättebra källa att ösa ur då. Det finns, jag tror jag aldrig har fått så mycket litteratur på någon kurs faktiskt. Man har ju gått ett antal kurser genom alla år. Jag tror aldrig fått så mycket litteratur som man kan fortsätta att förkovra sig, och även tips på litteratur som man kan fortsätta läsa. Och kanske det viktigaste då, det är ju det här som ni har belyst hela tiden. Bättre förståelse för hur man faktiskt förändrar, hur man tänker på individen. För det är individerna i organisationen som ska förändras. Och det tycker jag, även om det är självklart, så var det lite grann en aha-upplevelse att faktiskt jobba med den aspekten så tydligt. Sen den sista delen som kanske är nog så viktigt, det är det här nätverket. Jag vet ju att många av oss som har gått de här kurserna fortsätter att ha ett nätverk efteråt också, där man då kan bolla den här typen av frågor. I och med att det är fortfarande ganska nytt som företeelse att jobba med förändringsledning. Och vad har jag använt efter den här kursen? Ja, framförallt så har jag använt mycket ur den här verktygslådan. Jag har inte haft någon, fortfarande inte haft en tydlig roll som förändringsledare i något projekt. Däremot har jag plockat in många av de här komponenterna och jobbat mycket med coachning av mellanchefer. Det klassiska, de som faktiskt ska genomföra mycket utav förändringarna i sina organisationer. Och det tycker jag har haft jättestor nytta och kunna coacha och diskutera då, hur jobbar man med individdelen i det här arbetet. Ja, lite tips att tänka på för er som ska gå kursen, om det är några som ni kommer att anmäla er till den här kursen. Då kommer ni att få en länk till en bok eller till en ganska, ja, den är väl på drygt 100 sidor eller något sånt på engelska. Och så tänker man, ja, men ska jag läsa den, ska jag inte läsa den. Jag rekommenderar er starkt och varmt att läsa den innan. Jag hade väl läst kanske 75%. Ja. Sen orkade jag inte de sista, men jag rekommenderar det. För det är ju en ny begreppsvärld som kommer in också. Och det hjälper er väldigt mycket att hänga med på kursen. Man har liksom fått en känsla för strukturen och begreppen och ja, man kommer också bli uppmanad att välja ett praktikprojekt eller ett kursprojekt att jobba med under kursens gång. Och det hjälper också väldigt mycket om man har tänkt igenom ha ett tydligt projekt som man helst ska jobba med idag.
Och den sista som jag tänkte på, jag berättar, kom utsövd. För det är en oerhört intensiv men väldigt, väldigt rolig kurs. Den är från tidig morgon till sen kväll. Och det är ett högt tempo och mycket som behandlas under kursen. Så kom utsövd. Det är mitt tips. Man ska alltså inte ta med sig annat jobb? Man ska inte ta med sig annat jobb, för det hinner ni inte med. Men jag lovar er, ni kommer lära er massor och ni kommer ha en jätteroligt. Tack så mycket. Ja, det var vad vi hade för nu. Vi är kvar en stund. Om det är så att ni har några frågor eller vad som helst, så tveka inte. Materialet har ni gjort ut sen, så kan vi prata om det. Tack så mycket. Tack.